Det känns som att Finland är ett land där folk gillar lite tyngre. Om man tittar på era hitlistor så är det inte lika mycket jävla skräp som det är i Sverige. Det känns som att det är mer trognare publik, bättre publik som uppskattar musiken mycket mer också. Vi har ju varit i Finland ända sedan fan, första gången 91 kanske vi spelade här. Alltså, det är fan 13 år sedan. Och det har alltid varit så jävligt bra publik. Första turnén var ju snarare i Finland än vad de var i Sverige för oss faktiskt. Och sådär. Så att. Men sen vet jag inte också för att Sverige har haft sånt jävla flyt de sista egentligen. Det är väl nästan de sista 10 åren på allt från inte bara band utan studios och producenter och låtskrivare. Och, så det känns som att folk har blivit lite sådär mättade på det liksom. Och, speciellt i södra Sverige för att förr så var det superbra publik där. De har blivit lite lama. Jag tror att det är bara för att de, man kan gå och se ett jävligt bra band liksom varannan kväll där också. Så att, jag ska inte säga att finnarna är mer svältfödda på rockmusik, men det känns som att liksom, folk är ju hjärnet när de är på festival. Liksom. Men det är väl liksom en sån musikstil som aldrig kommer riktigt dö. Den är väl, den är liksom, rocken har väl blivit samma sak som, jag menar, jazz kommer alltid finnas, blues kommer alltid finnas och rock and roll kommer väl alltid. Det är väl en av. Sen är det väl jävligt befriande att se att kidsen är lite trötta på allt McDonald's-paketerad musik. Skivbolagen snackar om sin kris och allting. Det är ingen kris egentligen. Det är bara att det är dags att rensa ur skit. Skilja agnarna från vetet helt enkelt. Och därför står jag så här, rockband som regeln säger, det kommer alltid finnas och kvar. Det är bara att media bestämmer sig för att skriva om det eller inte. Liksom. Men jag tror att. Det känns som nya band idag som håller på. Liksom, och jag menar när vi för fan repade väl i, skickade demos och repade liksom i 6-7 år innan vi ens liksom händer någonting. Idag känns det som att folk sitter hemma på sina datorer och så bildar de ett band och sen så skickar de iväg 5 tejper och har de inte fått svar inom en vecka så splittar de bandet och gör det. Känns som att det inte finns något liksom, man måste tro på det man gör först innan det blir någon deg. Alla de här nya banden verkar vara ungefär som när vi började, fast vi har den här basic, vi har liksom 2 gitarrer, bas, trummor. Men det verkar som att de nya banden har liksom bytt ut kompgitarristen mot en synthesizer. Så det känns väl som att det är någon slags blipp, blopp, blondipop, skulle jag vilja säga, som råder just nu i Svedala. The floor.